God morgon. Mm. God morgon sa jag. Mm. Men, Men du är du är älskling. God morgon. Men gud, vad fan. God morgon. Herregud. Mm. Vad har du för planer idag? Men ja um. Ska du träffa Kicki då? Okej? Okay. Lägg ifrån dig den här mobilen. Men vad fan, du är väl inte min jävla farsa heller? Vad håller du på med? Jag kommer inte in på dina möten när du träffar dina kollegor eller dina kompisar? Jag är på brunch, okej? Okay. Och jag försöker ta en bild här. Och du förstör den här bilden. Vet du hur pinsamt här. Ja, jag lägger upp den här bilden. Uh, så är den här lilla snygga killen med. Ja, vad fint det blir. Ja, men jag tänkte att vi kanske skulle Nej. Men hur ofta träffar du Kiki egentligen? Ja. Hur ofta träffar du några av dina vänner egentligen? Men gud, du fattar ju verkligen ingenting. Alltså, jag är på brunch och jag är här med Kikki. Alltså, jag har 500 vänner över hela världen. Hur ska jag kunna hinna träffa 500 vänner? Du hinner ju inte ens träffa dina två vänner. Jag vill grått, grottmänniska. Mm. Okej, schysst. Jätteschysst, nu har hon ätit upp sin macka. Så nu är det över. Nu är slut. Jag har inte ens skickat en bild på min jävla smoothie. Tack så mycket. Kikki?